Så ska vi se. Hör vi dig också, George? Ja. Perfekt. Då lämnar jag ordet till dig. Yeah. So we see a lot of reflections around the opportunities for increasing the use of public transport. On the one hand, making it more higher on the agenda. There's a lot of when we list sustainable accessibility or sustainable travel, there's a lot of talk on maybe the fuel of the cars, or the type of cars, or bicycle and walking, etc. And collective traffic is maybe not always put as high on the agenda as it could, especially when it affords much longer distance travel, which is one of the things that going to outdoors and sports activities often requires, is longer distance. But there are also questions and suggestions for how to make collective traffic more attractive. For example, to connect the travel apps from different agencies, because often long distance travel requires travel across various regions, facilitating the taking of equipment within public transport, especially trains, for example. What do we have here? I saw something about, for example, there was make better information on the bus stops, also to make it easy to find what's available in what opportunities are available nearby, and better opportunities with bus. And there was something also about bottlenecks, that sometimes the network is sort of working, but there is one spot where it either you cannot take equipment, or a stretch of the route that makes it hard to take public transport. So one has to, it might, if it's a long distance journey, that small bottleneck can really make the whole journey impossible. Let me see what else we can okay, so the suggestion of green stations we have also here. I think a lot of the suggestions go indeed around the opportunities related to public transport. If others are picking out some ideas from these comments, I also invite you, Karen, maybe to make suggestions if you have some thoughts about what we see here. But in this is I think, also following the presentations, collective traffic came out as a strong topic today. Och jag såg någonstans om att det fanns ett filter, någon hade föreslått ett filter i liksom där. Ja, så ett filter på reseplanerare för att kunna hitta till lättillgängliga naturområden. Det tyckte jag var lite intressant. Ska vi höra med den gruppen om vi kan få höra lite resonemang bakom den här idén? Yeah, I think indeed, I think it relates also to this other one, increase the focus on friluftsliv of idrott. When we communicate the goals of sustainable accessibility, a lot of focus is given to commuting, the work and school journeys, for example. But indeed, either make it easier to find these other activities, or when we communicate about the ambitions, also, I mean, these are very common activities, and as we saw in one of the presentations, it has become even more common to do these sorts of journeys, and the commuting is not so much the dominant journey that we make every day. Om jag bara får hoppa in kort, så tänker jag att just det här med att kommunicera och tydliggöra var och när det är möjligt att ta kollektivtrafiken, marknadsföra det, och också det här med strategiska namn på hållplatser, eller göra hållplatser sökbara på flera sätt
Så att man inte behöver ha just hållplatsnamnet utan kan söka på naturområden eller idrottsområden eller så. Det är ju ett ganska enkelt sätt för oss just med det här. Det är lite åt filterhållet också. Ja, precis. Men det tror jag liksom är en lågt hängande frukt om man ska använda då Konradins tankesätt också. And just to move slightly, I saw just here one on elcyklar, just to move a bit away from the topic of kollektivtrafik. So there's a question here: to what extent elcyklar, especially in more rural areas, it could be a good coupling where a bus isn't available. I think cycling in general, and we also discussed that, is definitely for up to a certain range very important, because we cannot get the buses or going everywhere. But then either we should be able to either park them safely or carry them on. And so there were indeed many questions here about how can we take bikes or equipment in buses or trains. I think for longer distance journeys, that will allow people to take the train for a longer journey if they can cycle part of the way, either at the beginning or at the end of their journey. I see Karin has a raised hand. Ja, men jag tänkte, nu kommer jag ju in med ett kollektivtrafikperspektiv, men det handlar ju om att se på hela resan. Just för att kollektivtrafik kan vara en del i en resa, i alla fall på, kanske främst då tänker jag lokala resor. Men att kunna kombinera med cykel, ha ett lånecykelsystem eller att man jobbar med annan typ av mikromobilitet för att möjliggöra den här sista biten. Sen har man ju kanske packning med också som ställer till det. Så det är ju många faktorer som kommer in. Men man önskar ju verkligen att det ska gå och kunna tillgängliggöra det för fler. Ja, men precis, och det tycker jag också man ser lite grann på flera ställen här i de här boxarna, att just kunna ta med sig sin cykel till exempel på bussen eller tåget, just för att förlänga, alltså för att ha hela resan täckt liksom. Och det... And I'm just scrolling further and further because there's a lot of input. We will probably share this, right, Karin? Ja, precis. Because there's so much here to take in. But the communication information is coming through in many of these boxes further down, as I see them. That informing either things that are along the way or better ways of informing of destinations where you could take public transport, or when you're taking public transport anyway, offer the opportunity of other activities. Yeah, Anders, you raised your hand. Ja, jag skulle vilja vara lite djävulens advokat i det sammanhanget. I vår grupp kom nämligen upp en intressant kommentar från en person som håller på med surfing, att man vill ju inte avslöja sina bästa surfplatser så att det blir helt fullploppat, eller svampställen eller vad det nu kan vara. Så att det finns en dimension i detta som gör att om man skapar kollektiva lösningar så finns det en risk att om det blir för framgångsrikt så kan det bli så många människor på en plats att själva platsens egenskaper då riskerar att på något sätt bli lägre, sämre eller inte lika attraktiva. Så bara för att vara lite krånglig och motvalls så tänker jag att den dimensionen bör man faktiskt, tänker jag, den är inte helt, tycker jag i alla fall, inte helt ointressant just för kollektiva resningar. För det blir en koncentration av människor på ett annat sätt kanske med privatbil. Det var uppe i våran grupp också, just det här med också dit man kan ta sig kollektivt, eller många som vet om, där är ju bären och svampen slut. Så att då mister man, liksom syftet med resan försvinner. Såvida inte man hoppar av så där bara, man rycker i snöret på en hållplats, ingen annan är beredd att kastas ut i diket och så åker bussen iväg igen och så har man yes, nu är man själv. We have two more raised hands. First we have here Karin Isaksson.
Ja, jag vill haka på den där kommentaren, för jag gillar det där, och vi pratade om det i vår grupp också, och ni hoppade över den rutan där det stod stadsnära friluftsliv. Jag tänker att vi är väldigt fokuserade här nu i diskussionen på att vi ska transportera oss till friluftslivet, och jag tänker att i ett större hållbarhetsperspektiv så behövs det också spridas ut friluftslivet över fler områden. Jag tror inte vi ska sätta någon busshållplats för Jämtlandstriangeln, för då kommer den att snart vara ett minne blott, liksom, naturen där. Och likadant vi ser uppe på Fulufjället här i Dalarna, att friluftslivet som sådant, som substantiv, behöver liksom spridas ut. Så jag skulle också vilja liksom gå bakom den här tanken att vi måste förflytta oss för att bedriva friluftsliv. För väldigt många människor i Sverige behöver inte det rent krasst, tänker jag. Så kanske fortsatt lite djävulens advokat där. Thomas Bergenfeldt. Jag är på samma linje, och jag tycker bara att det vore fantastiskt om det kom för mycket folk någonstans. För då är det ju bara att öppna fler, kanalisera, zonera. Att skaffa flera entréer, flera stationer, flera skyltar på olika sätt. Att folk kommer till olika ställen. Sen så kanske just de kanske man inte ska ha svampplockningsstationer. Det kan ju vara rent generellt. Jag är jätteglad när jag träffar många människor på Sörmlandsleden som tyvärr inte gör det, trots den här vandringstrenden som är, så att de har fått massor av fler medlemmar. Det är väldigt långt till att det blir ett problem, även om Jämtlandstriangeln visar på motsatsen. Men då får vi skaffa flera Jämtlandstrianglar och flera kollektivtrafikstationer nära fjällleden till exempel. Bara just Jämtlandstriangeln. Ja, tusen tack Thomas och ni andra som har lyft på något sätt en väldigt intressant paradox mellan just att få ut fler individer och människor att uppleva naturen och må bra genom ett aktivt friluftsliv, samtidigt som att det såklart har då konsekvenser för både bilanvändare men också miljön i sig där man vistas. Och nu så börjar klockan ticka mot sitt slut.